Hej Göran. Hej. Så fint att se dig igen. Ja. För vi har träffats förut. En kall februarikväll i ett litet missionshus i Skillinge. Ja. Då föreläste du om den här lilla boken, Lilla sorgeboken. Som har blivit en utvidgad del i den bok vi ska tala om nu. Man blir människa igen. Mm. Om att gå sönder och sörja sig hel. Det är ett sånt vackert omslag. Det här är en alldeles färsk bok. Den kom för någon vecka sedan. Mm. Vem är det på bilden och vad står det på tatueringen? Det är min yngsta dotter Isabel som är på bilden. Och på tatueringen står det mer man och mer angel. Alltså min bror, min ängel, Isak. Och Isabel och Isak som vi kommer att prata om antar jag stod varandra väldigt, väldigt nära. Så fint. Mm. Det är din och din fru Solveigs berättelse. Mm. Det är du som är berättaren. Ja. Och så är Solveigs dagboksanteckningar mm. inflätade. Ni har vävt samman den. Det är 16 år sedan det här hände. Ja. Fast när du håller upp omslaget på det sättet så... Känns det inte så? Så är det inte 16 år sedan. Nej. Hur känns det då? Nej, men det är som om det hände nyss. Och ibland kommer den där känslan. Alltså, precis när det händer så är det ju ofattbart det vi är med om. Och ibland kan den känslan fortfarande komma tillbaka. Det är så sorgens väsen är lite. Den dyker upp och försvinner. Ja. Dyker upp. Försvinner. Ja. Men den kanske tonar lite så i kanterna. Eller blir man också överväldigad som att det är en våg som slår över en helt plötsligt? Inte så överväldigad som i början. Men ibland, jag kanske inte skulle säga överväldigad. Men ibland överraskad av att det är som att det finns små fickor i själen där det ligger lite sorg kvar. Och så vid olika tillfällen så baff, så kommer det fram. Så. Mm. Ja. Den är dedicerad boken till dina och Solveigs fyra barn. Ja. Mm, det är fint. Ja. Jag tänker, hur skriver man sin sorg? Ja, det här är ju resultatet. Det var så här blev. Men, jag tänker på processen så. Ja, jag har ju också sagt metoden. Alltså, på det sättet. Alltså under tiden, både Solveig och jag är skrivande människor. Så att vi skriver mycket och lägger i små filer eller i anteckningsblock. Eller sådär. Ni samlar på olika fragment. Liksom. Ja. Mm. Och sen så, för ganska många år sedan så funderade jag på att skriva om det här och gjorde ett försök. Mm. Och det blev några sidor. Men det var för tidigt. Det gick bara inte. Och så nu för något år sedan eller två så började jag titta på de här gamla anteckningarna. Och också på uppmaning av andra. Och egentligen en uppmaning inifrån mig själv också. Därför att när vi förlorade Isak. Då var det så att jag letade böcker. Och läsa som tröst. Och den boken jag letade efter fanns inte. Mm. Och då kände jag på något vis till slut att. Nej, men då får jag skriva den. Ifall det skulle kunna vara någon annan till hjälp. Mm. Så det är lite så den har kommit till. Och röd tråd. Hur tänker du om det? Är det ett särskilt sätt när man skriver om sorg att den tråden ser annorlunda ut? Jag vet inte om jag kan svara på det riktigt. Nej. Det har ju varit så här i den här skrivprocessen. Ja, det har varit en röd tråd av sorg därför att det har hänt en massa saker när jag har skrivit. Alltså när Solveig har läst några sidor och sen har sorgen dykt upp och så har vi gråtit tillsammans och så har jag frågat, men har du skrivit någonting om det här? Hur såg din bild ut?
Så den röda tråden i boken i första delen där som handlar om när vi förlorar Isak, det är ingen logisk tråd, utan det är väldigt mycket en känslomässig tråd och en lite grann en tidsmässig. Och så här långt efteråt så upptäcker vi att nej, men vi har olika bilder av samma händelse. Vi minns olika. Mm. Och ibland kommer det fram i boken också. Gäller det tidsuppfattningen också av det? Ja, gud, ja, den gick ju upp i rök direkt. Liksom, så jag hade ingen koll på tid överhuvudtaget. Men alla personer som finns med i boken och som är nämnda vid sina riktiga namn, de har jag frågat om det är okej att de står på det sättet. Och då har ju vi kommit att prata om det här. Och så har vi kommit på, alltså vi hade ju vänner som ställde upp för oss i början. Och så, vad åt de? Var bodde de någonstans? Mm. Och vem ordnade med det? Ja. Mm. Och vad gjorde de av sina barn? Alltså jag har ingen aning. Nej. Utan boken har också blivit ett sätt att lägga pussel. 16 år senare så får vi nya pusselbitar. Mm. Och du har skrivit den för att hedra minnet av Isak. Ja. Eller hedra honom. Och ja, också familjen. Ja. För det som har hänt är att ni också är tajtare. Ja. Än ni någonsin var. Ja. Innan det här hände. Ja, så är det. Isak betyder Guds leende, visst är det så? Ja. Det är ett väldigt vackert namn. Ja. Och han var också er glädje. Ja. Och spred glädje till många utanför familjen. Men ni berättar om små vänner som kommer och plingar på dörren och frågar om Isak kan hjälpa dem med saker eller om han är hemma och sådär. Ja. Och det här gjorde ju också, ni var så oförberedda. Ja, totalt. Handlös, men han var på någonting brådjupt svart inom sig. Som ingen av er har kunnat riktigt reda i. Nej, alltså det gick inte att reda i därför att vi inte visste om det. Nej, ni var helt överrumplade. Ja. Ja. Så att det kom verkligen som en blixt. Och det var alla runt omkring också. Hans kompisar och skolan. Ja, lärare och släktingar. Och ja, ingen fattar någonting. Mm. Men det händer. Ja. Och jag tänker att det är du som hittar honom. Ja. Det är du som får ta det här första. Att försöka ta in och också förmedla till kärnfamiljen. Ja. Att det har skett. Ja. Och det är inget som har skett i någon nattsvart tonårs... Liksom, han har planerat det här. Det tror jag. Eller det har han. Ja, han lämnar ett avskedsbrev. Ja, ja. Han till och med lägger en kniv bredvid för att visa sin omsorg om den som kommer att träffa på honom. Ja, och han visste att det skulle bli jag. Ja. För Solveig var bortrest. Och du hade någon lång kväll på sjukhuset. Han var själv. Ja. Mm. Ja. Hur tar man sig igenom detta? Att bli hel igen? Ja, du. Alltså precis när jag hittar Isak, då stannar jag iväg. Först så jag hittar honom i garaget och... Då tittade jag in där, för jag letade efter honom av olika anledningar. Och tänkte, ja men kanske mopeden, kanske, om den är borta så ja. Men det var den inte, och jag tittar in och jag ser honom inte överhuvudtaget. Mm. Och sen går jag in i huset och så går jag tillbaka och så ser jag honom. För då höjer du blicken? Nej. Nej. Det var bara, alltså det här första när jag inte ser honom så... Det är bara koppla ur helt enkelt. Mm. Så att, och sen så gick det ju, alltså vi, när någonting sånt här händer så har man ibland inte så mycket nytta av att vara proffs, om man ska säga. Mm. Eller vara inne i branschen. Men ändå där i början så kunde jag koppla på en sorts krisarbetare som jag har inom mig. Så att jag kunde... ringa till Solveig, jag kunde fixa med allting praktiskt, det var poliser och det var någon läkare som kom och skulle konstatera dödsfall och alltihop, begravningsentreprenör, och åka in till stan till Isabelle och berätta för henne och försöka samla familjen på.
Du satt på autopiloten? Jag satt på autopiloten och funkade där. Men det betyder att hela resten av det som var jag, det slutade ju att funka. Det var bara den här autopiloten. Men sen så när vi kraschade tillsammans liksom, då är vi i den lyckliga omständigheten att vi har goda vänner. Så att när jag ringer till en nära och kär vän och han ska bara gå upp i lägenheten, han är på väg på semester, så han ska bara gå upp och hämta en sak han har glömt. Och så berättar jag det här och då säger han, var vill du ha mig nu? Mm. Här, säger jag. Och så kommer han. Och två andra vänner som får reda på det här, Thomas och Åse, de säger bara, vi kommer. Och så lägger de ner sina projekt. Mm. Och det jag tänker är att, ja, när du frågar hur tar man sig igenom? Jag vet inte hur vi skulle ha tagit sig igenom om inte vi hade de här fina vännerna. Att det var andra som faktiskt bar er igenom. Ja, väldigt mycket. Och det är en god vän som håller i begravningen så småningom. Och det är också han som säger till dig att nu är det dags att börja tänka på begravningen. Och det vill du inte höra. Nej. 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 För du vill inte begrava någon som du fortfarande älskar. Nej. Och sen är det den märkligaste begravningsförberedelse jag faktiskt har hört talas om. Ni övar begravning. Ja. Ja. Ni är så många och ni som vill medverka och ni gör det här ihop. Ja. Ni övar hemma och känner att ni har koll. Yes. Och går till kyrkan och känner att ni inte har koll. Nej, alltså vi trodde vi hade koll. Och sen när vi kommer till kyrkan för att öva inför begravningen på plats. Och när vi har riggat ljud och sådana saker. Så kommer det ju bara en enda ton. Och en god vän, Peter, han sjunger en egen låt som heter Det är svårt att vara stark. Och han kommer ju bara en mening. Sen brister det för oss allihop liksom. Mm. Men vi gjorde det där för att vi hade ett val. Och det valet vi gjorde, det var att vara så närvarande som vi kunde på den här begravningen. Mm. Och också att ge Isak något. Eller försöka spegla vad han har betytt. För det var ju det som det egentligen handlade om. Mm. Ja, men sen efter begravningen, då var det ju såpad kana rätt in i helvetet liksom. Mm. Och ni åker inte riktigt i samma tefat eller vad man ska säga, pulka. Du och Solveig, ni har helt olika sätt att förhålla er till den här stora, stora förlusten. Ja. Är det någonting, jag tänker, du är präst och psykoterapeut, du har så många års erfarenhet av att möta andra och deras sorg. Ja. Att män och kvinnor skiljer sig åt i sorgarbete eller att människor skiljer sig åt i sina individuella sorgarbeten? Det är nog skillnad på både människor, alltså att det är individuellt, och kanske också mellan män och kvinnor. Och kanske i den generation, vi är ju pensionsmässiga. Så jag gick tillbaka och jobbade efter ett tag. I mindre omfattning och så. Men vi behövde ändå kunna betala räkningarna helt enkelt. Mm. Och Solveig hade varit tjänstledigt och skrev på en bok och så. Så att jag tror hon hade 2400 i månaden i sjukpenning och det går inte att leva på. Så jag såg det som min uppgift att försörja oss. Ja. Och då blev det så som jag tycker jag har märkt i jobbet också. Att när Solveig började resa sig och stod på benen igen, då började mitt svåraste. Mm. Det hade varit svårt innan också, men då blev det riktigt svårt efter något år. Är det svårare när man själv är, som du säger, en proffs i branschen? Man är präst, man är psykoterapeut, man har en gudstro. Komplicerar det sorgarbetet eller blir det livbojen? Alltså, varför gör Gud så här? Nej, jag har aldrig
faktiskt funderat i de banorna. Utan, och det var många som kom och sa till oss, och jag förstår välmeningen i det, men varför skulle det här drabba just er? Och jag tänkte redan från början, ja, varför inte? Mm. Därför att som sjukhuspräst bland annat, men också som psykoterapeut och som församlingspräst, så har jag mött så mycket svåra saker som händer människor. Så varför skulle det inte hända oss? Mm. Så, sen så visste vi ju inte att det skulle hända. Och hade ingen aning om det på det sättet. Nej. Men det blev aldrig en fråga. Hur höll du fast? Jag tänker du skriver så fint om dina månar. Ja. Alltså du skapar ett rum för sorgen. Och rummet är inte i kyrkan eller kapellet på sjukhuset. Utan det är... Vad har du ditt rum? Ja, alltså både då och senare så är det så att jag är morgontidig. Och morgontidig, det är typ 4:30. Det är morgontid. Ja, det är morgontid. Och då släpper jag ut hundarna på morgon. Och så går vi in och så kokar jag kaffe och tänder ljus och tänder en brasa om det är sån årstid och så. Och sen har jag min morgonandakt och då sitter våran minsta hund Millie, då sitter hon innanför morgonrocken och hon har varit verkligen en terapihund för mig. Och våran förra hund också som också dog några år efter vi hade förlorat Isak. Eller vi var tvungna att ta bort den. Mm. Och i det där rummet. Alltså jag tillhör inte de som gillar det här att vi pratar om att hantera känslor och så. För mig handlar det mer om att tillåta känslor. Mm. Och då har jag skapat mig själv det här rummet och de här tidiga morgnarna. Så att jag kan tillåta mig att vara i sorgen. Men det är också så att, som man säger, att det sorgen har fått gröpa ur själen, mm. finns det gott om plats för glädjen. Mm. Så det är ju inte bara ett sorgerum, utan det är ju också någonting annat. Men det som hände var att jag fick sluta som präst, för jag kunde inte predika. Nej. Så tron blev inte skakad. Men jag visste inte vad jag skulle säga. Du var tyst i många, många år. Jag har varit tyst i många, många år. Mm. Och det är först nu jag börjar att fundera på om jag ska ta tillbaka det där på något sätt. Så nej, jag vet inte fortfarande riktigt vad jag ska säga. Men att få sitta i det där och uppleva den här närvaron. Ibland är det frånvaro, mm. men ibland är det också en så otroligt vacker närvaro. Så börjar mina dagar och när de inte börjar så, vilket är väldigt sällan, då känns det som en bortslösad morgon. Mm. Så här. Stålmannen, Göran. Du läste Stålmannen när du växte upp. Ja. Du är 50-talet var liksom ja. Stålmannens storhetstid. Ja. Men du har lärt dig saker av Stålmannen. Ja. Och det är inte att vara starkast i världen. Nej. Jag tänker på den här skörheten, att alla har någonting. Ja. Berätta om Stålmannen och hans... Ja, men Stålmannen har ju en massa superförmågor så, och kan till och med flyga. Och är urstark. Men när han kommer nära kryptonit, då tappar han alla sina styrkor och så blir istället för att vara superstark så blir han supersvag. Mm. Och jag tänker att vi alla som människor har den där sprickan eller sårbarheten inom oss. Mm. Och ditt recept det är att skaffa sig vänner. Och framförallt innan kris drabbar en, att skaffa sorgen vänner. Det är ett sånt här mantra som kommer tillbaka. Och ja. Det är både personliga vänner och professionella vänner. Ja. Och sen har du, livet går vidare. Du har också fått gåvan att få barnbarn. Ja. Och jag tänkte avsluta det här samtalet med ett litet citat av någon som heter Wilmer. Ja, okej. Okay. Du har skrivit den här boken. Är du med hans morfar eller farfar?
Morfar. Morfar. För att det ska kännas bättre i hjärtat för alla som sörjer och som saknar. Ja. Det är fint. Tack, ja. Göran, för det. Ja, men tack själv.